Nu börjar det märkas att det snart är slut på semestern. Det blir längre och längre dagsetapper. Och det går fort hemåt helt enkelt. Lunch vid vägkanten, lite av det sista av det torkade älgköttet och potatismos. Funkar bra fortfarande. Nu ska vi inte släpa hem någon mat, så nu är det dags att äta upp resten. Det är gott om såna här kyrkogårdar med stupade soldater från andra världskriget här i Frankrike. Lite tragiskt att se vad mänskligheten kan ställa till med. Bra att bli påmind om ibland. Nattens hotell i Belgien visar sig vara en tvårummare med biljardrum. Lite udda. Luktar stall i hela hotellet, men maten var god i alla fall, så att det funkar fint för oss. Traditionsenligt stopp vid Kalles för att bunkra så mycket man får plats i lådorna. Det är inte så mycket plats över, men några flak blir det i alla fall. Sista avsnittet färdigt. Vad har vi lärt oss på den här resan som vi har gjort då?
Att vi inte ska följa navigatorn slaviskt. Eller tänka efter innan vi gör saker som ger extra krydda. Eller lite för mycket krydda kanske. Just det. Vända när det ser ut som det inte ska funka. Och ha fräscha däck när vi åker. Så att man slipper att jaga nytt gummi när det kan vara brist på det utomlands. Jag skulle kunna säga också att vi inte behöver ha med oss tält, för att nu har vi haft med oss tält i snart, det var 7:e året vi åker runt. Och vi har använt en handfull nätter. Men jag kommer nog ha med det nästa resa också, bara för att ha fallskärmen med sig. Men det har inte varit något problem med boenden. Att hitta boenden. Nej. Det funkar ju men vi ska börja leta boende 3-4 på eftermiddagen, för det kan vara långt till nästa boende när man väl har bokat det. Det kan vara ett par timmars körning till. Men nu de sista gångerna när vi bara har kört och börjat på leta boende på eftermiddagen så blir man ju mycket friare. Det kan vara lite påfrestande att försöka hitta roliga vägar på kvällarna. Jag tycker det är rätt skönt, för då är det du som gör det. Då kan jag sitta och göra någonting annat. Ja, precis. Men om man tänker på någon annan då än sig själv, så kan det vara rätt gött att ha det planerat. Så nästa resa kommer jag att göra spår i alla fall. Ja. Som man kan följa. Man behöver inte följa slaviskt. Nej. Highlights på den här är ju för min del Pyrenéerna. Igen, för andra gången. Jag gillar den bergskedjan där. Alltså vägarna i sig, men också naturen. Och nu vandrar ju inte vi så det är jättemycket. 2-mila vandring är väl inte så lite. Från otränad och 2 mil. Men det gick. Det gick. Och vi satt i sadeln dagen efter och det funkar. Bara när man kör över från Frankrike till Spanien, det ändrar sig på en halv dag, ändrar sig hela naturen. Och vidare därifrån då, söderut sen då i det här ökenliknande området, det var också förändring på kort tid. Det var häftigt. Och mellan Segovia och Toledo, där det var så jäkla varmt och rusningstrafiken på den ringleden för nära. Vi kom för nära Madrid. Ja, det var inte roligt. På eftermiddagen i rusningstrafik och det gick i 130 tror jag hastighetsbegränsningen var. Det var med livet som insats. Men vi försöker ju köra runt stora städer så. Men, absolut. Men det vi skulle kommentera, det som jag började med, det var just det här som vi kallar för Körsbärsdalen. Som vi inte hade med i planeringen, utan det bara ramlade på en. Småvägarna mellan odlingarna där, och det var så häftigt. Man skulle ha varit där naturligtvis tidigare för att se blomningen. För vi såg ju inte varken blomning eller körsbär, men det var ju så mycket träd så att man kan bara föreställa sig. Lite ut för det. Och det var västra Spanien, gränsa mot Portugal nästan. Ja, precis innan gränsen, va? Ja. Och sen drog vi västerut mot Portugals västkust och Atlanten där till Nassau. Som då är känd för de här stora surfvågorna. Och så en gammal, nästan bortglömd turiststad. Det var det mysigt. Jättemysigt, och där hade jag föreställt mig att vi hade kunnat ligga kvar då någon dag och bada och sola min lilla solbit. Det fanns inte en käft som badade. Det var ju fan svinkallt. Nej, det var inte svinkallt, men det var, man fick inte någon riktig sol- och badlust. Och det blåste ju, det var ju surfparadiset. Nu fick vi ju en bergskedja till. Vad heter den då? I Portugal? Serra Estrella. de Estrella, ja. Estrella.
Portugals högsta bergssida, den var ju också helt grym. Ja, jättefint. Det har vi också ändrat oss lite grann med nu från de första turerna, att vi har lagat mat mer. Och det gjorde vi en hel del nu faktiskt. Ja, Eh, inte köpt hotellfrukost utan köpt frukost och tagit efter vägen. Alltså mixen ja, naturligtvis. Men också försökt att laga i vart fall ett mål mat. egenhändigt gjord resemat, torkat älgkött, torkad svamp, torkade grönsaker och pulvermos eller makaroner. Funkar skitbra. Och vi var ju på Spaniens nordvästra kust också. Och vi var på den här Dragonstone som är med i Game of Thrones. Vad hette det här stället då? Det går inte att uttala, det är en massa X och Z och Ja, Gatax. Ja, ja. det är något namn i alla fall. Men och jag vet inte hur vi hittade det. Hade jag med det på min? Det var en sån här point of interest som vi hade med oss från början. Och För det är så också vi Styrde lägger dit. upp våra resor egentligen. Eller som de flesta gör säkert. Man sparar. hittar i Facebookflöden och annat sånt som andra har tittat och sett på. Så Ja, eller om man ser någonting på tv eller i en tidning eller vad som helst så bara spara ner. Och sen så ligger de där och väntar på. Men jag trodde inte att det skulle vara så häftigt som det faktiskt var. Sen var det ju jäkligt varmt och vi tyckte ju inte om det. Vi var ju lite dumma, lite. Vi vandrar ju i de här kläderna och det var ju inte. Det var inte bra. Nej, det är väl också en lärdom att Ta ta av sig kläderna. mc-kläderna Ja, och på med något lättare. ibland så är det lite Är det lättgjort. 400 meter så kan det vara värt det i alla fall. Ja, ja. Och vi har ju vajer med. Vi låser fast både hjälm och kläder och Ja. skor. Och så förutsättningarna fanns ju. Sen blev det en släng av hemlängtan där, va? Så det gick lite fort inom Frankrike hem eller? Jag fika på ett vanligt ställe och jag får akut hemlängtan efter barn och barnbarn. Det gick ju inte, vi körde ju inte fort men vi körde ganska rakt spår. Och långa Och långa dagsetapper dagsetapper. genom Frankrike. Så jag vet inte om vi hade några point of interest i Frankrike där. Men jag hade på hemvägen önskan om Belgien och Ardennerna heter det väl? Ja, just det. Där är det också ett mecka för motorcykelvägar. Och det mötte vi ju jättemånga. Ja, där var det mycket Ja. körningar. Och där bodde vi också i ett stall eller vad man ska säga. Ja. De hade ett bed and breakfast. Så skitmysigt ut På bilderna var det jättemysigt. När Ja. vi kom dit så luktade hästskit överallt. Ja. Men maten var fantastiskt god. Ja, riktigt bra mat. Och det Riktigt var bra boende också. Ja, ja. Men det luktade lite stall. Och det var ändå bättre än premiärklass. För några vidrigare boende vet jag inte om vi har varit på. Premiärklass, ja. Inte premiumklass Nej, som vi läste. Som vi läste. Vi sa ju inte det. På nervägen så tog vi Göteborg-Kiel-färjan. Men på hemvägen så vet jag inte varför vi inte tog den. Om det inte fanns plats eller någonting. Men då blev det Rödby Portgarten i alla fall. Ett pitstop på Kalles till Danmark strax innanför Helsingborg. Så tog vi Helsingborg-Helsingör-båten. Det sista stopp där. Det var också superfint boende. Men det tog nästan ett år att få till de här små filmklippen. Och nu är det en ny säsong så att vi jobbar väl på för att planera nästa resa. Får vi se om det blir. Jag har precis bokat färjan. Ja, vi har bokat färjan. Vi får se om det blir en ny säsong på YouTube. Ja, kan vi underhålla eller inspirera eller ge tips till någon annan eller att man kan känna att det kan vara att det är fint eller trevligt eller så det är väl jättebra. Ja. Några har vi inspirerat i alla fall. Det har vi fått feedback på. Ja. Så to be continued. Kanske ses igen.